Hej, nu ska vi titta på ett begrepp som heter vinkelhastighet. Ni kanske såg i de här övningarna att det dök upp en koefficient här, eller en faktor framför x:et. Och den där faktorn där, faktorn 5, det är just vinkelhastigheten. Och det är alltså den som avgör vilken frekvens vi får på vår sinusvåg. Den där tvåan där, det var ju amplituden som ni kommer ihåg. Och beteckningen för vinkelhastighet, det är den grekiska bokstaven omega. Och då kan man ju fundera på, hur hänger nu omega ihop med frekvens? Frekvens, det var ju f. Och det är så här att omega, alltså vinkelhastigheten, är alltså 2 gånger pi gånger f. Det är så man räknar ut omega. Så vi kan alltså skriva vår sinusvåg då på det här sättet. Och nu tar vi exemplet med spänning direkt här. Lilla u, momentanvärdet, är lika med toppvärdet. Det är ju amplituden. Det kan exempel vara 2. Då sätter man in en 2 där om man vill ha amplituden 2. Gånger sinus för 2 gånger pi gånger f. Och sen gånger t då. Nu skriver jag t där istället för x. Därför att vi brukar använda t för tiden när vi då har spänning eller ström. Men när ni matar in det här i algebra, då vet ni då måste ni använda y och x. För att det ska stämma med x och y-koordinaterna där. Så att det är alltså det här nu då. Det blir alltså vinkelhastigheten omega. Och ni kan testa själva här nu då. Att mata in i algebra. Och då sätter ni ju då skriver ni, då har ni y där och så sätter ni någon amplitud, till exempel 2. Och så skriver ni det där och istället för t så har ni ju x. Jag kan skriva precis vad ni ska ta. Om vi tar amplituden 2 så blir det ju sinus 2 gånger pi. Pi hittar ni ju där bland de grekiska bokstäverna där på tangentbordet. Ni får se, man kan växla tangentbord här så man får fram pi. Och sen f och sen gånger x. Och när man skriver det här, då kommer man att få en liten sån här ruta. Skapa glidare. Dyker upp i algebra. Tryck ja där, för då får ni en sån här reglage för f. Där ni då kan ställa in den frekvensen som ni vill ha. Och då kan ni avläsa i grafen och se att det blir precis den frekvensen. Det blir precis så många svängningar på en sekund som vi ställer in på det reglaget då. Skulle den där knappen inte dyka upp, då får ni gå in manuellt och ändra siffrorna här istället för f då. Då kan man fråga sig här då, kan vi utifrån den där femman direkt räkna ut frekvensen utan att behöva först rita upp den här grafen som ni gjorde tidigare? Jo, det kan vi faktiskt. Om vi behöver på den här sidan då. Och sen så, för att det där var ju vinkelhastigheten. Samtidigt så lärde vi oss nu att vinkelhastigheten var ju 2 pi gånger f. Så att vi kan ju ställa upp det där som en ekvation. Att 2 pi gånger f ska vara lika med 5. Sen är det 5 i vinkelhastigheten och det var lika med 2 pi gånger f. Ofta skriver man inte ut multiplikationsprickan här, men det tror jag att ni är vana med. Så att för att få f själv här så ska vi alltså dela med 2 pi då. Så där räknar vi alltså ut f. Och då är det bara att plocka fram sin miniräknare. 5 delat på. Här ska man då komma ihåg att ha en parentes runt nämnaren, annars blir det fel. På grund av de här prioriteringsreglerna. 2 gånger pi, slutparentes.
får jag alltså 0,8. 0,8 hertz. Så att den här, när det står 5 där som faktor, som vinkelhastighet, då motsvaras det alltså av en frekvens på 0,8 hertz, alltså 0,8 stycken svängningar per sekund. Omvänt så kan vi också då räkna ut vinkelhastigheten, omega då. Då använder vi bara den här formen. 2 pi gånger f. Säger nu att vi vill ha en frekvens som är 8, säger vi. 8 hertz. F lika med 8 ger, skriver vi då. Där. Ja, då blir det 2 gånger pi gånger 8 då. Ska vi se vad det blir. 2 gånger pi gånger 8. Ungefär lika med 50. Så för att få en frekvens som är 8 då, så ska vi ha ungefär 50 där. Och då är ju frågan här, vad har vi då för enhet på vinkelhastighet? Det har jag faktiskt inte sagt tidigare. Enheten, det är radianer, rad per sekund. Radianer per sekund. Så varje sekund så förflyttar vi oss då 50 radianer i den här enhetscirkeln med den här visaren som snurrar runt. Det motsvarar alltså 50 radianer per sekund.